Och vi ska se lite höjdpunkter nu ifrån den här matchen där Midtjylland skapade detta. Fast situation, bollen tätt utanför. Sen en nick mot mål i den första halvleken som inte var någon fara för dåvarande målvakten Kjellqvist. Aboubakari sen med skotten bra bit över. Och så ytterligare någon halvmöjlighet. Här också Kamaras ihop springning med målvakten Andersen. Bilder sen också ifrån den andra halvleken. Sudic med den fina nicken och så skottet från Fanerud. Svår vinkel men gott försök ändå ifrån Fanerud. Och den där chansen, den la lite ribban för den andra halvleken, så var betydligt roligare att följa än den första. Sen gjorde Midtjylland mål. Hörna ifrån höger, Borring med bra häng. Och han trycker in den bollen i nät. Riktigt snyggt nickmål ifrån Jonas Borring. 1-0 Midtjylland. Kvittering för Häcken från straffpunkten. Fanerud hade gjorts ner. Kamara utnyttjade straffsparken på bästa sätt. Fick in den bollen fram till 1-1. Och det var ju ställningen länge och väl i den här matchen. Nasiru Mohamed fanns med. Kamara valde att skjuta själv men gjorde det utanför. Chansen här för Midtjylland. Skott ifrån Hassan men utanför. Och så den här situationen då som blev matchavgörande. Frispark Fanerud. Nick ifrån mittbacken Engström. Och det målet, det blev det avgörande i den här matchen. Häcken hade vänt. Sen hade man ytterligare möjligheter som här. När Andersson nästan hinner fram. Och fint försök igen också ifrån Alexander Fanerud. Vi får säga att han var något av matchens lirare offensive